längre distanser än dagens 2140 meter. Dibaba näst längst till höger. Bilen släpper iväg dem där. Invändigt med ett run, chicka run. Här kommer nummer tre, Candy Lamarck, och öppnar bra. Är väl till och med på väg att ta sig förbi. Tre, Candy Lamarck leder med nummer fyra, Bump Kronos på utsidan. Nummer två, Dibaba. Lugn inledning, galopper för nummer åtta, Ensambelam, som har tappat sina möjligheter. Det är framme, nummer tre, Candy Lamarck i ledningen med nummer fyra, Bump Kronos på utsidan. Dibaba några hack ner. Ja, Örjan tog det lugnt från start. Han gjorde sig ingen bråska och... Ja, Candy Lamarck kunde faktiskt glida lite skönt till ledningen. Nu får vi se vad Björn Goop gör här. Ja, Johan Unterstein bara skaka på huvudet. Ja, det är ingen idé. Nej. Men Björn vill ju självklart försöka komma ner i ryggledande. Pappa Peter Unterstein sitter, men Björn får nog bara finna sig i att ja, nu får han köra den tunga vägen. Johan Untersteiner med tydlighet visar att han vill köra i ledningen med Oaks-vinnaren Candy Lamarck, som öppnar 500 meter på kilometertiden 1:11. Vi har det bakom nummer 4, Bam Kronos, i andra spår. Vi har ett run, chicka run i rygg på ledaren. Andra ytter för nummer 6, Cash Mary Knight. Tredje ytter för nummer 2, Dibaba. Är någon idé för en Kihlström att ge sig iväg? I så fall måste han väl kanske göra det nu om man ska vara i närkontakt med ledande Candy Lamarck. Ja, de två, Johan Untersteiner och Björn Goop, har ju nu låst loppet lite där framme. Två väldigt hårt betrodda hästar sitter främst. Vad ska de andra göra bakifrån? Går de, så finns det stor risk att de får vandra i tredje spår resten av loppet, för att Bam Kronos är så pass bra att hon kan svara ut dem. 1000 meters passering, nu har man dämpat det framme. Det är Candy Lamarck som varvar på dryga 16. Candy Lamarck, Johan Untersteiner, han gör som han gjorde i V75s andra avdelning i British Crown-finalen för de fyraåriga stona. Då dämpar han ordentligt på andra 500 av första varvet. Nu har han också gjort som med Candy Lamarck, med Bump Kronos på utsidan. Vi är ute på slutrundan och kommer få bättre fart nu med Run Chica Run, nummer ett i rygg på ledaren. Andra ytter, nummer 6, Cashmere Knight. Vi väntar på Dibaba. Ja, Johan har ju försökt stjäla loppet här nu igen och ser ut som att han kommer att lyckas också, för att han har dämpat rejält. Nu kommer det bli jättejobbigt för de hästarna som kommer bakifrån i tredje spår här på bort i långsidan, för nu kommer de att öka tempot rejält. Ja, det ser vi också att Björn Goop gör vad han kan nu för att sätta upp farten med nummer 4, Bam Kronos. Han har noterat att Starke, nummer 2, Dibaba, är på gång via tredje spår. Johan Unterstein är mer orolig i nuläget, ser det väl ut som. Galopp för nummer 1, Run Chikaran. Kolla på Dibaba ut i tredje. Ja, hon ser fantastisk ut. Hon går väldigt starkt här nu för Jan Kihlström, och Björn Goop kommer göra vad han kan för att hålla henne i tredje spår ut ur hela svängen, men ja, det ser ut som att han lyckas också. Jan Kihlström plockar upp lite, väntar på upploppsrakan. Det är mellan dessa det står. Johan Untersteiner leder med nummer 3, Candy Lamarck. Här finns 4, Bam Kronos. Här kommer nummer 2, Dibaba. Dibaba tar upp jakten. Likaså nummer 4, Bam Kronos, med det Johan Untersteiner där framme. Dibaba provar igen, men han är smått omöjlig. Untersteiner junior, han sätter dit ytterligare en vinnare. Den här gången i British Crown-final för treåriga ston. Segrar hästen heter Candy Lamarck.